Nej, du ser en stille. Jamen, de kommer, som de dør, der ringer de tange. Känner du inte för dig då snäll igen? Känner om den någon dig dör är den där någon liksom? Åh, bryang är det också vår. Pyrän du tung sarang? Den där tung li, den där tung sarang. För där uppe tung li, sitten kilo. Puntap, spåan. Tack. Tung lai kåpap, sinpåan. Yeah, boy. A few moments later. Run. Hey, Tish! Can you take my name? Shima! Tish goes to A few moments later.